kollare här. Ska vi presentera en back som ja, Jenny, nummer 6 i Norrköping. Egeris heter han. Just det. Men du har ju en bakgrund som mer offensiv spelare, eller hur? Ja, absolut. Och nu har du klivit ner en rejäla hack i laget. Hur är det där då? Jätteroligt. Jag diskuterade med min tränare och vi kom fram till att mina spetsegenskaper kommer fram mer som ytterback. Så jag trivs jättebra där. Ja, just det. Och vad är det för spetsegenskaper som kommer fram till sig rätt då? Nej, men jag är snabb. Ni är verkliga. Jag har ett bra tillslag med min vänsterfot. Ja, precis. Så jag får mycket mer nytta av det på ytterbacken. Just det. Du är naturligt vänsterfot där. Ja. Ah, du, det är där också. Va? Är det 15%? Jag också. Jag vet det. Det är för jag själv är vänster, rent vänster. Det är ju 15% av bara som är det i befolkningen. Så att, det är du och jag då. Ja, det är, och 15% är med. Vi är jättetrattade på många sätt. Ja. Men vad kännetecknar en vänsterhänt, vänsterfotad människa då? Oj, jag vet inte. Ja, nu är jag lite allvarlig här, som jag själv är vänsterhänt. Ja. Vad kännetecknar vänsterhänta? Jag är högerhänt, men vänsterfotad. Aha, du är höger. Ja. Jag trodde du var vänsterhänt. Alltså, nej, jag. Nej, jag är vänsterfotad, aha, men högerhänt. Du är som tvåfotad precis alltså. Ja, bra passningsfot med höger kanske. Aha, men det är ju en suverän egenskap. Ja, tack. Just det. Men hur länge har du varit på den här positionen då? Nu har jag varit här i typ 1,5 år skulle jag säga. Men jag var skadad första halvåret, så 1 år. Ja, just det. Ja. Just det. Mm. Och framtiden då? Vad tänker du om den? Just nu, närmaste framtiden. Framtiden är att jag fokuserar så mycket jag kan på Norrköping. Ja. Och gör det så bra som jag bara kan här. Just det. Och sen får vi se vad det tar vägen sen. Just det. Och naturgräset då? Jag gillar naturgräs, men det var lite svårt att hantera idag när det var så blött. Precis. Men efter ett tag så får man in i det. Precis. Mycket dueller var det idag. Ja, det är det som är skillnaden på naturgräs. Det är mer dueller på naturgräs. Det roliga är att bollen går snabbt. Ja, just det. Så det är kul. Just det, och då var det tack vare att det regnar så mycket. Ja, men jag har inte kunnat träna något på naturgräs, vet du. Jag pratade med Torane. Nej, så hur blir det då? Nej, men det är klart, det blir ju... Sen samtidigt, tränar man på en bra konstgräsplan så kanske det är bättre än att träna på en dålig gräsplan. Ja, just det. Man vill ändå få igång ett spel. Precis. Men det är klart att det inte är de bästa förutsättningarna att inte träna på gräs. Nej. Men jag tycker vi gjorde en bra insats. Verkligen. I första här fick man ju väldigt mycket närkamper. Ja, men jag tyckte det. Ja. Och det var mycket nästanlägen. Ja. Det var Sabina kom och lät friläge. Ja. Just det. Men det händer jag pratat med kanske. Ja. Så att ni två är en sak gemensamt tycker jag då. Ja. Vad kan det vara? Ja, vi är snabba. Ja, precis. Det är väl helt klart de två snabbaste i laget. Ni gör tester för det, gör ni inte det? Jo, vi har gjort tester. Då är ni de två snabbaste. Ja, men vi ligger nu i toppen där. Ni gör det, ja. Det finns ingen, det är ni 1 och 2 alltså. Ja, men jag tror Ebba är riktigt snabb också. Ebba också? Ja, hon har långa kliv. Aha, hon är långa, just det. Ja, precis. Mm. Ja, nu börjar det hemåt då. Ja. Okej, och så är det ju tätt nu också. Nu är det kuppen mot AIK på tisdag. Ja. Hur kommer han att orka med det då? Tror du att han kommer rotera lite? Ja, jo, det är klart han kommer göra säkert. Ja. Men jag själv tycker det roligaste är att spela matcher. Så ja, jag älskar ett sånt här schema. Ja, det hade gärna fått vara så alltid. Precis. Men såklart, det blir, man ska återhämta sig ordentligt. Ja, just det. Och du har ju en dialekt också gärna. Ja, nu får du berätta lite om den också då. Ja, jag är ursprungligen från Skåne då. Aha, okej. Och så har jag flyttat runt lite. Ja. Och nu har jag varit i Norrköping. Ja, just det. Mm. Men var är Skåne kommer från då? Sjöbo heter det. Sjöbo? Ja, det är lite känt. Av diverse anledningar. Ja, jag vet. Men det är vackert med Skåne. Ja, det är inte Österlen direkt här, utan nej. Jag kan inte placera det på kartan direkt, men det ligger väl mitt i Skåne? Mitt i, ja, skulle jag men säga. Men det är moderklubb, är det Sjöbo? Ja, Sjöbo IF är min moderklubb. Okej, när lämnade du den då? Den lämnade jag. Hur gammal kan jag ha varit i år? Jag var inte så gammal. 14 år tror jag. Jaha. Ja. Vad tog du vägen till Sjöbo då? Då stack jag till Skurup. Okay. Och spela i Donnarna. Skurup, det är ju Österlen däremot, för det har varit. Ja. Ja. Så på den vägen. Just det. Okej, okay. Men lycka till nu i höst. Och ja, sen är snälla. Ju principkontraktet klart. Ja. Nästan. Jag menar, nästan. Jag är en liten förskott, men om inte Brån pojkarna vinner imorgon då. Ja. Ja. Men vi tar match på match. Vi tar match för match, men det är nära nu. Så kan vi säga i alla fall. Ja, precis. Vad blir det för mat på vägen hem nu då? Nu blir det kyckling och ris. Ja, bra. Mm. Okej, ta hand om dig. Tack. Och tack så mycket. Ja, tack. Sköt om dig. Detsamma. Hej då.